December tisdag. Grått. Slaskigt. Cementaindustrin. Lite buller. Grått. Trist. Hade det här varit en film om upplysningen, då hade det nog handlat om människornas livsvillkor och hur det ser ut i det gråa industriernas värld och i det folktomma staden. Men nu är det inte det. Det här ska handla om romantiken. Vad blir en grå dag då, tro? Den här mannen, schweizfransosen Jean-Jacques Rousseau, han har mycket med det att göra, med romantikens syn på naturen. Naturen som vacker. Och kanske också på romantikens syn på människan. Människan som farlig och känslosam. Till bokhyllan, såklart. Rousseau har skrivit två texter som ni har utdrag ur i antologin. Den första utdraget kommer från Emil, hans stora bok om uppfostran. Det är en bok där han beskriver barnet som en individ med egen rätt. Och det var något alldeles nytt. Barn hade man sett på som en sorts missligade vuxna. Men barn är ju någonting i sig, säger Rousseau. Och barn måste mötas på barns villkor. Barn måste få en uppfostran som är friare, sannare, riktigare, mänskligare. Debattbok kan man lugnt säga. Sen skrev han också en bok som heter Julie eller den nya Eloise. Eller Eloise kanske. Det är en kärleksroman, en passionerad kärleksroman som handlar om rätten att välja själv. Att inte ha en massa konvenanser och idéer om äktenskap, utan det är kärleken som ska råda. Låter rätt bekant, va? Ja. Huvudpersonerna i den här boken, de har drabbats av ödet att hon, den unga kvinnan Julie, hon är bortlovad och blir så småningom bortgift helt enligt föräldrarnas vilja och resonemang och ja, praktiska detaljer så att säga. Medans hon och hennes älskade ju inte vill annat än att få gifta sig, men det får de inte. Utan de måste ju hitta något annat sätt att få utlopp för sin kärlek. Och det får de också. De möts under dramatiska omständigheter. Och precis det avsnittet har ni i antologin. Jag vill att ni läser det. Det är känslor. Det är storm. Och det finns också i förhållande till naturen. För känslorna och naturen har nära ihop i Rousseaus värld. Både för barnet som gärna ska uppfostras mycket i naturen. Och för de här individerna som nu är drabbade av den stora kärleken. De går ut i ett storslaget alplandskap och där är det både toppar, precis som det är kärleken, och djupa dalar. Kan det ju vara ibland. När Rousseau blev lite äldre, eller ganska mycket äldre, jag tror att han var 56 när han började, påbörjade han ett väldigt häftigt projekt. Ja, själv tyckte han att det var fantastiskt i alla fall. Det är blev en bok eller en serie böcker som heter Bekännelser. Bekännelser av ett känslosamt jag. Jaget är viktigt i romantiken. Så här börjar den boken. Jag begynner ett företag som aldrig ägt någon motsvarighet och som fullbordat aldrig ska finnas någon efterföljare. Det är till att ha pretensioner. Jag vill för mina likar framställa en människa i naturens fulla sanning, och denna människa ska vara jag. Jag alena. Jag förnimmer mitt hjärta och jag känner människorna. Jag är inte skapad som någon av dem. Jag har sett, jag vågar tro att jag inte är skapad som någon av dem vilka finnas till. Om jag inte är bättre så är jag åtminstone annorlunda. Om naturen handlade väl eller illa när den krossade formen var jag stöptes, därom ska man först kunna döma efter det man läst mig. Yttersta domens basuner kunna ljuda när de vilja. Med denna bok i handen ska jag träda fram inför den högste domaren. Och jag ska säga med hög röst, se, detta har jag gjort, detta har jag tänkt, sådan har jag varit. Jag har berättat det goda och det onda med samma uppriktighet. Jag har inte förtegat något orätt och inte tillagt något gott. Och om jag har kommit att begagna mig av en eller annan likgiltig utsmyckning, så har detta endast skett för att fylla tomrum som förorsakats av mitt svikande minne. Ståtligt, va?
Rousseau som individ, som jag, som har känslor, som har tankar. Och han är ju lite mer än många andra, det framgår ju, eller hur? Han är en diktare. Och diktaren, det är ett jag av särskilda kvaliteter. Vi återkommer till det. Om Rousseau var förromantiker, då var Johann Wolfgang von Goethe fullblodsromantiken. Ni ser här på porträttet av honom där han sitter själfull och ung och blickar in på bilden av, ja, kanske är det en siluettbild av honom själv, vem vet, eller så är det på någon älskad kvinna, eller så är han bara själfull i största allmänhet. På den här bilden är han lite äldre men fortfarande själfull, eller hur, och placerad i ett mytiskt landskap. Kanske på Sicilien, jag tror det. Goethe, mannen som orsakade feber i hela Europa och som faktiskt anklagades för att ha skapat en självmordsvåg bland unga män. Unga män som klädde sig i blå knäbyxor med kavaj, gul väst, tog en pistol och dramatiskt sköt sig. Förfärligt. Allt berodde på den unge Werthers lidanden, en av Goethes mest lästa verk skulle jag vilja säga, som handlar om den unge Werther. Ni kan läsa historien om den unge Werther. Ett av skälen att jag gillar er litteraturhistoria, där ni kan läsa om den, det är att författaren Ulf Jansson beskriver den unge Werther, hans älskade Lotte och så Lottes fästman Albert, som han beskriver som en blekfis. Precis så gör Goethe också. Jag gillar det. Kan man säga att det är en blekfis, då har man skrivit en bra litteraturhistoria. Ja, tycker jag. Den unge Werther, han vill leva med Lotte. Han vill inte dela Lotte med någon äkta man. Det var faktiskt inte helt otänkbart att man hade dels ett resonemangsäktenskap och sen så bjöd man till sig en älskare som kunde bo där. Alla visste att det var en älskare, men jag menar, så vill inte Werther ha det. Utan Werther, han vill ha Lotte helt och hållet, eller dö. Och eftersom det inte går att få Lotte helt och hållet så, ja, dör han. Ni ska läsa utdrag ur Werther till på måndag. Och då har de här skorna och har viss betydelse. Mina Goethe-skor. Eller emodojer, som mina ungar kallar dem. Vi återkommer om det på måndag. Ja, det Goethe har skrivit mera som är väldigt, väldigt känt. Det är Faust, finns också i en förkortad variant i den här upplagan. För Faust är ett jätteverk. Det står en hel del rätt intressant om Faust i litteraturhistorien. Faustberättelsen, som är en gammal myt om mannen som själ, som säljer sin själ till djävulen. Mm. För att få vara med, för att bli ung igen. När han har sökt hela livet efter lycka och inte lyckats, så kommer djävulen till honom och säger att du får bli ung igen och få framgång i världen om du säljer din själ. Och Faust går med på det. Fast han ångrar sig på slutet. För Faust är kluven mellan två saker. Han är kluven mellan sin älskade Gretchen, en förtjusande tysk, rosig med flätor, lantlig flicka som lever det enkla livet, och sen vill ju henne vill Faust ha, och så vill han också ha utrymme och äventyr och storhet och upptäckter och allt det där, och det är svårt att få det att gå ihop. Ett modernt ord för det där, livspussel. Många försöker få ihop det där livspusslet. Det är mycket diskussion om det idag. Faust, han försöker också, men han lyckas inte någonstans. Hur det går, ja, men det kan ni läsa om i litteraturhistorien. Så. Faust har blivit en återkommande gestalt, och man spelar Faust som skådespel, man diskuterar myten. Myten har faktiskt, är från 1500-talet från början, och Goethe är inte alls ensam att ha skrivit om Faust, men han är den som har gjort den mest berömda versionen. Och ni vet, vi har det här uttrycket att någonting om att man kommer till pudens kärna, det har faktiskt från Faust att göra, där det finns en mycket märklig pudel och en mycket märklig kärna. Goethe är också lyriker, skriver oerhört fin poesi, kanske det som är mest älskat av det Goethe har skrivit.
Ja, så gjorde han andra saker också. Han skrev till exempel en färglära som har blivit otroligt viktig för antroposofin genom Rudolf Steiner som grundade den. Om ni har sett de märkliga arkitektoniska skapelserna Hjärna eller Kristofferskolan, Waldorfpedagogiken för er som känner till den. Det är Goethes färglära bland annat som inspirerar till färgsättning och idéer där. Mångsidig man den där, Goethe. Här är en bild av en av dem som brukar betraktas som kanske portalfigurerna bland romantiska bildskapare, Caspar Friedrich David, som har den ensamme mannen, vandraren, som står inför ett storslaget landskap och betraktar tingen och tillvaron. Tyvärr så har jag inte riktigt lärt mig hur man får till det här än, så att allting åker omkring. Men jag tror att ni kan se den här bilden. Den finns också i er lärobok. Den ensamma människan och naturen som kan vara antingen varm, frodig. Här finns också en ruin. Vi återkommer till det. Ruiner har sin särskilda betydelse i romantiken som längtar inte bara ut utan också bort. Men det här kan vara grönt och friskt och frodigt och vackert. Eller så kan det vara kallt, livsfarligt. Det här är en fantastisk bild av ett fartyg som krossas till ingenting av de stora ismassorna. Ett förfärligt verk av de enorma krafter mot vilka människan är ett intet. De enorma krafter som också kan liknas vid känslans krafter. Mycket tyskt här, eller hur? Men nu är det i alla fall en engelsman som syns här. Den berömde Lord Byron, stor romantiker. Rätt snygg, eller hur? Han var en stor kvinnokarl på sin tid, skrev mycket om kärlek och äkthet och betraktades som ett geni. Och eftersom han var ett geni fick han ju faktiskt göra lite som han ville. Jag menar, det är ju diktarens rätt. Diktaren är inte som alla andra, och det är en av de viktiga idéerna som romantiken lyfter fram, att diktare och genier, de har inte riktigt samma spelregler som vi andra. Det främsta exemplet på det här, det man lyfte fram under romantiken, det var Ludwig van Beethoven. Hans musik och hans person, tror jag de menade, bryter mot många regler, och det är det som gör den så genialisk. Han som är ett geni, han får göra som han vill. Vi andra, vi får hålla oss till regler, men genierna, diktarna, mästarna, de gör vad de vill. Och nog lever det där kvar. Romantikens konstnärsmyt bland rocklegenderna som, ja, väl får bete sig rätt så mycket som de vill, är det inte så? Om Rolling Stones slår sönder ett hotellrum så behöver väl inte de betala. Då hörni, det var det. Det var det som handlade om känslorna i romantiken. Vi ses på måndag, då ska ni ha läst texter. Ja, och tyckte ni att ljussättningen i den här var lite spooky? Nästa gång handlar det om skräck. Det här är Faust. Cool bild, va? Djävulen står bakom och frestar. Bilden är tagen precis som alla andra bilder i den här filmen från Wikimedia Commons. De är fria, och någon dag ska jag lära mig hur man gör när man gör en källförteckning i iMovie.